Vi försöker få kontakt med Charlie från Ship to Gaza, men antagligen sitter någon och bombar sönder telemasterna där. Ja, hej. Jag befinner mig mitt i Gaza City nu. Det är relativt lugnt just detta området. Jag befinner mig i Gaza sjukhus, det största sjukhuset som är huvudsjukhuset, Shifa-sjukhuset som det heter. Med drygt 700 patienter, det är helt fullt. När det kommer nya människor hit så måste andra gå. Häromdagen såg jag en som var tvungen att gå härifrån med sin urinpåse i handen, fortfarande kopplad. Och det är så situationen ser ut här. Efter bombdådet igår i Kenya med 200 människor kvarade så fick det sjukhuset. Det är omöjligt att operera allihopa i samma gång, så man får ligga i kö. Och givetvis människor som skulle kunna ha klarat sig avlider i väntan på vård. Situationen är bekymmersam. Så det är helt uppenbart för alla som är här att det här kriget är mot, det är från Israel som är begår mot civilbefolkningen i Gaza, mot civil infrastruktur. Det har inte mycket att göra med militära mål. Ja. Är du kvar fortfarande, Charlie? Jag är kvar här, ja. Det är tänker på sjukhusvården som är här, så kan vi fortsätta med att det är 13 ambulanser som har blivit direktattackerade, ljusbombade. Det är 6 stycken FN-skolor nu som har blivit attackerade. Det är 6 eller 7 sjukhus som har blivit allvarligt skadade, en är helt demolerad. Att attackera ett civilt sjukhus är ju ett brott mot Genèvekonventionen artikel 18, men det bekymrar ju inte den israeliska styrkan nämnvärt. De kan fortsätta med de här övergreppen så länge omvärlden inte protesterar nämnvärt. Det har ju kommit några protester mot omvärlden, men det är ju ingenting som behöver handling, och det är ingen som kommer med några förslag hur de här orden ska kunna översättas i handling heller. Omvärlden verkar inte vidja försöka hålla på Israel att komma in i de stater som verkligen agerar efter internationella normer och lagar och konventioner. Charlie, har du någonting som du vill säga till oss här i Stockholm? Jag är beundrad över ert arbete där hemma, över hela världen, att jag har agerat så snabbt, att jag har stått på tårna så snabbt med demonstrationer världen över. Jag har säkert att ni har förmågan att sprida dessa demonstrationer högre upp i den politiska sfären och den ekonomiska sfären, så att vi kan verkligen tillsammans utöva de påtryckningar mot Israel som vi behöver göra. Det finns ju en del i Israel där man är svag, och det är ju dess exportindustri. De är väldigt beroende av att rulla igång sin exportindustri hela tiden, och det är där vi kan sätta in våra stötar. Att gemensamt agera så att Israel verkligen lyssnar till omvärlden. Och det enda är att vi gemensamt beslutar att helt enkelt inte handla med Israel längre. Utsätter de samma blockad som de utsätter människorna för här i Gaza. Tack så mycket, Charlie Andreasson. En stor applåd för Charlie Andreasson från Gazaremsan. Go!
Oh,
Vi måste också komma till män att krigsförbrytarna ska hamna vid domstol. För att göra det måste vi kräva från politikerna, de som talar så vackert om Genèvekonventionen, de som talar så vackert om mänskliga rättigheter. Vi måste säga till dem: erkänn Palestina, vapenembargo mot Israel, militära försök mot Israel. Vi fortsätter. Det känns nästan som scenen snart här. Vi demonstrerar och vi skriker: Sverige vakna, EU vakna. De är vakna. De ser precis det som pågår och gör ingenting. Det gör deras brott mycket, mycket större än vad det här skulle ha varit om de skulle vara stora. Våra politiker är medskyldiga. Våra politiker måste stå till svars för det de gör. De är medskyldiga. För 70 år sedan, 80 år sedan, blev mina släktingar dödade i koncentrationsläger över Europa. Vad gjorde Sverige då? Vände bort blicken som de gör idag. Vi kan inte acceptera det. Vi står här tillsammans. Vi är svenskar. Vi är muslimer. Vi är kristna. Vi är judar. Vi är ateister. Vi är socialister. Vi är kommunister. Vi är liberaler. Vi står tillsammans. För vi är människor. Ingen kommer att få splittra oss. Vi kommer stå tillsammans. Ingen ska lyckas med att få oss krigare kämpa mot varandra. För vår styrka är vår enighet. För vi är för allas lika rätt. När man tittar på TV, när man läser tidningar, när man hör politiker tala, när man tänker på vad som händer, då känner man det finns inte många ord kvar egentligen. Egentligen det ord som finns där: bojkotta Israel. Bojkotta Israel. Bojkotta Israel. Israel mördare, Israel mördare, Israel mördare. Carl Bildt hycklare, Carl Bildt hycklare, Carl Bildt hycklare, EU hycklare, FN hycklare, hela världssamfundet är hycklare. Men tyvärr är också de arabiska ledarna hycklare. Att vi ska få en annan världsordning där människor, där folket styr och inte falska politiker. Jag vet inte om jag läst Carl Bildts artikel i morse. Han talade om att blockaden måste bort. Goddag yxskaft, säger jag. Vi har sagt det i Ship to Gaza 2008. Vi visste att blockaden är stripsnara runt halsen på det palestinska folket. Och vi accepterar inte, vi kommer aldrig acceptera. Och därför kommer vi att skicka en ny flottilla. Vi kommer skicka en ny flottilla för att bryta blockaden mot Gaza. Så länge blockaden finns kommer nya flottiller, nya karavaner, nya missioner för att bryta blockaden. Ska veta, vi är med dem. Vi ser vad som händer. Vi glömmer inte och vi fortsätter. Carl Bildt skriver, låt oss inte tänka på vem som är skyldig. Visst ska vi göra det. Visst ska vi tänka vem som är skyldig. Och visst ska vi se till att de som är skyldiga ska hamna på samma plats där Slobodan Milosevic har hamnat. I det internationella domen i hamn.
folkmord. Vi ska inte låta dem åka fritt i världen. De ska vara rädda för att bara arrestera dem. Polisen bryr sig om oss väldigt mycket. De säger att vi behöver dricka vatten. Barnen måste dricka vatten. Ja, barnen i Gaza måste dricka vatten. Vem tar hand om barnen i Gaza? Vem bryr sig om barnen i Gaza? Ni vet, Israel vill känna sig väldigt europeisk. De tror att de tillhör Europa. De är med Schlagerfestivalen. De är med UEFA-cupen. Och så vidare och så vidare. De är inte välkomna hit. De kommer inte vara välkomna hit. Inte deras akademiker. Inte deras kulturarbetare. Inte deras sportmän. Alla som är delar av det israeliska krigsmaskineriet och det israeliska krigsförbrytelsen är inte välkomna. Och vi tillsammans måste se till att så ska det bli. Därför har vi, som ni har hört förut, anmält dem till domstolen för folkrättsbrott. Så jag uppmanar er, se till att tala om detta med sina grannar, på arbetsplatsen, på gatan, i kaféet, i barerna, överallt. Människor ska veta vad som händer, så de kommer inte sen kunna säga till sina barn, vi visste ingenting. Alla vet vad som händer, och de som inte är med oss, de som inte protesterar med oss, de är medskyldiga. De kommer inte komma undan med mindre. Och jag vill sluta med att säga att vi ska inte glömma att trots det vad Israel gör, det finns Israel. Tappetskara, de är inte många, men de vägrar kriga. De demonstrerar mot sin egen regering. I lördags var det 10 000 i Tel Aviv som demonstrerade. De är med oss, de är med Gaza. För det handlar om mänskliga rättigheter och internationell rätt. Boykotta Israel! Boykotta Israel! Boykotta Israel! Boykotta Israel! Boykotta, boykotta, boykotta Israel! Boykotta, boykotta, boykotta Israel! Länge leve Palestina! Länge leve Palestina! Länge leve Palestina! Länge leve Palestina! Palestina solidaritet! Palestina solidaritet! Palestina solidaritet! Palestina solidaritet! Israel! Vi syns igen, för kriget är inte slut.